Fyra. Jag såg det, jag tog den! Det var snyggt som fan. Oj. Där! Varför fick vi ett poäng när vi gjorde det där? Vi klarade ju av en uppgift. Om du håller, ja. Kassia. Sluta farligt. Nej! Är du säker på det här? Flytta inte tavlan. Oh. 12 minuter har gått. Det är så här man blir galen på riktigt. Ja, jag vet. Om du får på dig alla föremål. Så. På 11 poäng. Det måste ju finnas någonting som vi har missat här. Ja. Snyggt. Ja! Där, okej. Okay. Vi ska göra saker ihop. Life, Stardust. Dumma dummare. Det har gått 20 minuter. Det var 2 poäng. Det är alltså 1 poäng var 10:e minut. Få 11 poäng. Så att det måste springa om hur många gånger. Vi läser det där. Om du ska pricka, om jag håller upp väskan ska du kasta klockan i. Bra, Henrik. Yes! Var det poäng? Det är högst oklart. Ja, nu fattar jag. Bra. Va? Där. Det är det sjukaste jag varit med om. Om jag kastar i den här i då? Ja. Vad var det för nummer på den här? Nej, det var ju 6 plus 7. 4, jag har 4 plus 7, det blir 11. Det har gått 33 minuter. Finns det någon tidsgräns på det här? Tyvärr inte. Okej, men om jag håller den här och du kastar i hålet då? 11 poäng är en klassisk bästetestgren. Och det kan vara så att vi även närmar oss en rekordtid. Nära. Nej. Bra. Där! Okej. Okay. Båda två måste göra... Samma sak. Ska vi kommunicera vi samtidigt? Tar du emot den nu? Ta emot. Bra, Nicky. Och så kastar du den till mig. Kasta den här så har jag mina händer. Och en fågel när jag såg den tänkte jag på dig. Wow, tack snälla. Åh, vilken fin fågel. Okej. Oh, vilken magisk väska. Den passar dig så himla bra. Den matchar din cowboyhatt. 1, 2, 3. Där kommer den. Bra. Där har vi. Nej. 11 poäng. Bra som fan. Vi gjorde det. Jag känner så stolt över något i mitt liv. Jag har ingen aning hur det gick till, men på något sätt. Va? Nästa.